Nåja, innan vi börjar köra och skjuter iväg raketen så ska vi titta in under motorhuven för att förstå hur rocket science-maskinen egentligen funkar. Den här grejen är det som får egentligen hela raketen att fungera. Det är den som sköter elektrolysen och sen också gnistan. Men vi börjar med att titta i botten på den här grunkan. Så här i botten har vi två spiraler. Den ena är kopplad till pluspolen och den andra är kopplad till minuspolen. Så det betyder att när elen kommer in hit, den här är ju då nere i vattnet, så mellan de här två spiralerna så går strömmen. Och då går den igenom vattnet. Och då spjälks vattenmolekylen som är H2O till O2, det vill säga syre. Syre samlas på pluspolen, det vill säga anoden. Och vätgasen H2 samlas på minuspolen, det vill säga katoden. Alltså, vi har helt vanligt kranvatten och i det kranvattnet så sätter vi lite magnesiumsulfat som elektrolyt. Elektrolyten hjälper elektronerna att gå genom vattnet och då sker elektrolysen snabbare, så behöver vi inte väva riktigt lika länge för att få tillräckligt vätgas och syrgas för att få raketen att flyga iväg. Magnesiumsulfat är vitt, helt ofarligt. Samma sak som man äter som magnesiumtillskott om man behöver magnesium, finns ofta i tablettform. På hela den här så kommer vår raket att sitta så här. Och sen när elektrolysen kommer igång och vi börjar skapa vätgas och syrgas så bubblar den här gasen upp på insidan av tratten och hamnar här upp i ändan på raketen. För att få raketen att funka så är de här riktigt små svarta och röda elkablarna. Och det är i det mellanrummet som gnistan skapas. Och den här gnistan är tillräckligt het för att antända gasen som då exploderar och det är det som får raketen att flyga iväg.